Men goddag igen! Det är faktiskt ett par saker som återstår för att göra våran sajt riktigt, riktigt bra. Och de tänkte jag vi skulle fixa till. Det har ju naturligtvis med media queries att göra. Som det ser ut just nu så våran sida ser ju... ja. Saker och ting går lite sönder när sidan blir mindre. Jag vill att vi ska ta och göra två stycken media queries på den här. En för tabletversion och en för phoneversionen. Vi tar och börjar med att göra den för, för tableten. Så vi säger media screen. Media screen. Och sedan vad ska vi ha för brytpunkt? Vi säger Max width Alltså maxbredden på den här. Där vill vi att den ska bryta på 1420 pixlar. Det tror jag blir bra. I och med att vi har 1400 pixlar som vår container. Så blir det nog ganska bra med 1420. Vi kan faktiskt bara säga media. Det funkar också nu för tiden. också. I alla fall, våran container. Våran container och dessutom våran bild. Våran... Eh, eh, eller den kanske vi hade ställt redan förresten. Vi får nästan kika på det sen. Våran container den ska vara bredden 100%. Alltså vi tar upp fullbredden på den där. Vad vi vill göra mer när det kommer ner i tabletversionen. Jo, vi har ju själva content-delen. Så content-delen vill vi ju layouta om lite grann. Eh, grid template columns den vill jag ändra. Och eh, grid template column, jag vill göra en två-kolumnare. Som ska ta upp eh, två fractions för själva contenten. Och en fraction för, eh, för, för sidebararna. Vi har ju båda Sidebararna. Sen har vi ju faktiskt en variant som heter Content Sidebar Left också. Så den får vi ta och göra. Content, Sidebar och Left heter ju en av dem. Och Sidebar Leften den vill vi ha, Grid, Template, Columns. Samma sak ungefär, inte repeat. Vi vill ha en fraction och tre fractions på de där. Sen hade vi ju ungefär samma. Vi hade den där singelposten också. Den får vi inte glömma. Single post. Single post och den här singelposten finns i Content. Jag brukar använda lite sådana här uttryck för att inte ställa till det helt enkelt för några andra layouter. I alla fall singelposten, den ska vara ungefär som de andra. Två fractions och en fraction blir bra på den där. Sen har vi den här själva huvuddelen av sidan, den som finns i punkt content och heter Section Main. För Section Main, alltså den man säga. Den vanliga som vi ser när vi besöker sidan. Section.main. Det är noga med det där. Section .main. Ja, I den så vill vi ha en... Eh, att den ska spänna över två. Vi har ju normalt sett tre kolumner. Men när vi kommer ner i tabletversionen då vill vi ju ha en... Eh, Bred första del och sen så vill vi att andra och tredje delen ska liksom spänna över varandra. Så det kan vi lösa genom att säga grid column. Och kolumnen som vi pratar om är kolumn nummer ett. Och där vill vi säga att grid row ska inte vara inherit som det var tidigare. Utan grid row ska vara från ett och spänna över två kolumner. Så grid 1 SLASH span 2 betyder att den börjar i ettan och spänner över två kolumner. Vi har våran footer och footer heter main. Och i våran footer så vill vi ha en grid template. En grid template och den här templaten ska vara helt sonika att vi vill ha två rader. Där fot 2 ska ta upp hela bredden på första raden. Och på raden under vill vi ha fot 1 och fot Tre. Så översta raden får 2 spänner över hela Och sen har vi fått 1 och 3 som ligger över de två andra. Det där får nästan räcka för media queries vad det gäller tabletversionen. Vi hoppar in i telefonversionen. Vi kan väl kopiera lite grann i alla fall, så slipper vi skriva allt i alla fall. Så i telefonversionen, där vill vi bryta lite tidigare. Dra till med 900 pixlar bara för att se att saker och ting Faktiskt funkar. Så vad vill vi ändra i telefonversionen? Ja, Headern såg inte riktigt bra ut. Eh, så den vill vi greja till lite grann. Jag vill ha en flex på den här. En flex direction på kolumn. Det vill säga jag vill lägga loggan och de andra delarna över och under varandra. Och sen så vill jag aligna de här prylarna i center också. Eh, vidare i foten. FOTTER.MAIN så vill jag greja lite grann med foten också. För foten ska ju även den lägga sig eh, helt enkelt över och under varandra. Så jag gör tre rader här. Och eh, på de här tre raderna så vill jag ha fot. Jag väljer fot två eftersom det var den, eh, ska vi kalla det, viktigaste fotterdelen. Så fot två och sen fot ett och fot 3 efter den där. Sen hade vi den här Content Sidebar Left. Content Sidebar Left. Och den befinner sig i en Main. och Det vi vill göra är helt enkelt att säga åt den att gå och bli stor och bred. Så Grid Row 1 säger vi på den där. Och sen så vill vi berätta för alla element att de ska lägga sig i full bredd. Och alla element är Content. Det är Content Sidebar. Content Sidebar Left. Content Sidebar Left. Det är Content Sidebar Right. Och lånar och Right i vanlig ordning. Content Sidebar Right. Och sen inte glömma den här single-posten också. Punkt single Post Och det är då den singelposten. Jag skriver alltid Å <går> Den singelposten som finns inuti content är det jag syftar på. Och det den ska göra är att ta upp grid templates, columns. Och den ska ta upp hela bredden. Det vill säga den ska vara en fraction bred. Så nu har vi gjort lite media queries på den här också. Vi reloadar våran sida. Och är på startsidan. Startsidan. Startsidan ser bra ut i vanliga versionen. Vi går ner till Tablet-versionen och ser att saker och ting lägger sig över och under varandra. Vi ser också att foten ändrades också. Och när vi kommer ner och tittar på hur den ser ut i, i mobilläge, så blir det på det här sättet ungefär precis som vi hade tänkt. Vi kan väl ta och titta på lite andra layouter, Sidebar Left. Sidebar Left lägger sig på det sättet. Vi får upp här också våran Sidebar till vänster sidan. Vi kan gå igenom dem här och titta. Här har vi Sidebar Left i Tabletversionen. Här har vi Sidebar Right i Tabletversionen. Annars allting som vanligt. Vi har Full width modellen som ser ut precis som vanligt. Och vi har våran Full Single som ser ut på det där sättet i Tabletversionen. Hoppar vi ner i mobilversionen så ser vi framförallt uppe i menyn att någonting har hänt. Våra två saker, det vill säga vår logga och våra eh, menyer hoppar in och la sig på raden under. Vi kan börja med att titta på startsidan. Den ser ut på det här sättet. Här ligger sig, här ligger sig alla de här under varandra. I alla andra fall, Layout left och eh, Sidebar right. Och vi får upp precis de sakerna vi hade hoppats på. Så där, nu har vi fixat till så att vi även har responsiviteten på plats. Och Det var så långt jag hade tänkt att vi skulle komma med våran sida. Så ha en trevlig afton, eller dag, eller när nu klockan är när du tittar på det här. Ha det så bra i vilket fall som helst. Hej på svejs!